tävling! Idag ska jag och Ara tävla om vem som är den bästa Guts and Glory-spelaren. Vinnaren får äran att bli ingen mindre än Emil! Den coolaste jag är som du är cool. Så häng med ända till slutet för att se vem av mig och Ara som vinner! Let's get this party started! Okej, nu kör vi! Okej, det här är bra. Du fick buggstart. Ja, men jag fick buggstart, men det spelar ingen roll för vi har ändå klarat det här. Här har vi då spel för er som inte har sett. Man cyklar runt där. Där är ens barn. Hej, hej, här är barnet. Oj, oj. Titta nej. Okej, där dog ett jag. Poäng, eller ett nej, försök. Nej, ett försök. Ja. Men det är inte över än. Pappa. Ja, barnet är nu dött, så det springer om vad ni döper till. Jag vet vad pappan ska heta. Okej. Emil! Emil! Det är Emil som cyklar! Men Ara, du fokuserar ju inte på det jag gör! Nej, men det är så ointressant. Men Ara! Det här har du jättesvårt. Ja, jag vet att jag har svårt. Du behöver inte säga det. Det är inte så svårt. Du behöver bara tajma. Det är fett svårt! YOLO, som ungdomarna säger. Vad är mer i Ara? Perfekt timing, perfekt fucking timing. Em timing. Nej! Nej! Jävlar, jag hatar det där stället. Är det inte svårt? Det är bara... Du kommer dö nu. Men jag hatar det väl! Okej. Det var dina tre försök. Ja, nu är din tur. Ja, jag fick en checkpoint. Jag har en checkpoint. Ja. Okej. Ska jag... What the fuck? What the fuck händer? Vad händer? Oh my god! Okej. Emil. Ja, lycka till nu då! Ja, lycka till! Här? Det är så enkelt, du sa att det här var enkelt då. Nej! Nej, ett försök kvar! Det här är enkelt, alltså kolla, det är bara jag så här liksom. Så... Kolla, här. En checkpoint då. Ja. Okej, Ara, nu är det spännande. Det här är Guts and Glory. Det är en kopia av Happy Wheels. Oh, jag har fast två poäng! Två poäng av Ara nu. Man får ett poäng per checkpoint man klarar. Den som har mest checkpoint klarade när banan är slut vinner banan. Får ett poäng. Nu har du två checkpoints så. Jävlar, du kommer få jättemycket checkpoints. Här får du en till checkpoint. Det här är enkelt pinkel. Ah! Oh, shit! Tre checkpoints! Ja, här är svårt. Ta det lugnt nu. Ska Ara också bli... Vad gör du? Vad håller du på med? Vad håller du på med? Jag klarade checkpointen. Ja, du klarade checkpointen. Fyra. Fyra checkpoints. Jag har en checkpoint. Ja. Ara, ifall man klarar banan får man fem poäng. Nej, det nej. Jo. Nej. Jo. Nej, du får mig inte alls. Ifall man klarar banan. Åh! Nej, du får mig inte alls. Åh, jag kommer klara det! Du kommer inte få fem poäng. Jag klarar det! Vad sjukt. Tillsammans. Vad sjukt, liksom för att liksom du hade fyra poäng, jag hade ett poäng. Men eftersom man fick fem bonuspoäng när man gick i mål så vann jag den här banan. 1-0 till mig! Du fick två poäng. Du fick sista checkpointen där. Och första. Okej. Du har ett poäng, Ara. Vi är Australien. Vi är Australien, okej. Det här är pissenkelt, Victor. Vet du det? Just nu... Ah! Shit! Nej, the nej, fuck? Ah! Oh my god! De skjuter på mig också! Det är en käng som skjuter på mig! Vad är det här? Du måste juka dem. Du måste juka. Vad fan är juka? Det är när man liksom fintar av. Kommer jag se dem? Se dem! Alltså, kommer de där! Du kan inte... Okay, jag ska... Det var den längst bort. Det kommer en först. Ja, vart ska jag köra någonstans? Jag är det här bra, tror du? Barrelsen, jag vet. Där kommer den. Sväng till andra hållet. Oh! Barnet är borta. Barnet, fuck barnet. Du fick en checkpoint. En poäng. Oh shit! Oh my god! Nej! Börja om från början. Oh my god. Fick jag en checkpoint då? Nej, jag fick en checkpoint då. Jo, det fick du. Nej, se upp från där. Se upp! Ah! Snyggt! Det var barnet kvar. Checkpoint. Men du tog den. Jag tror det. Oh my god! Jesus, kolla, respawn. Christ. Man spanar om här varje gång. Men va? Fattar inte. Det kanske är nästa som är checkpoint. Ah! Du har zigzagat. Jag zigzagar. Ah! Men hur ska man undvika det där? Det här är omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Det är så långt också. Jag försökte ge en sån här sista sekunden twist. Ja, kolla. What the fuck? Tidigt, Victor! Shit. Alltså, hur? Shit. Alltså, anledning, men lätt. Varför? Okej, folk skriver ju så här. Ni har fel fordon. Det kan vara så att vi måste byta till en bil. Vi gör det, Får vi välja. Vi tar Pedro. Pedro, nu kör vi! Det här... Oj, jävlar. Snyggt! Se upp, kom igen och kör då! Se upp bakom dig! Sväng! Jesus! Nu får jag två till. Nu får jag två till. Se upp! Det är kamrater! De är tunga! Och jävla boost! Oh shit! Jaaa! Sa du precis jaaa? Ja, det känns som att ett vecka... Släng då! Vi tar det! Men sluta säga jaaa! Jag känner mig som en cowboy.
Nej. Fortfarande ingen checkpoint. Vart är bussen? Fyrkant, tryck där. Boom, baby! Nej, det är perfekt! Åh, nej! Det är dumt. Nej! Bussen är för bra här i början. Ja. Buss, baby! Nej, oh. Nej, mina kamrater! Nej. Hopp, hopp! Woo! Ah, shit, shit! Oh, det var här jag dog. Jag vurpade typ. Nej, perfekt, nej, det är perfekt, nej. Det är perfekt. Det är perfekt! Åh, gud! Många! Jag tänkte att explodera, tror jag. Nej. Victor. Boost. Oh my god. Hur är vi lever kängrusar? Oh my god. Kom igen. Nej! Men varför finns inga checkpoints? Okej. Jag är fan bäst för det här. Alla mina kamrater är kvar. Mina kamrater! Kamraterna! Oh my god. Kamrater, nej! Det finns inga kamrater längre. Nemas problemas. Akta den här. Nej. Du får välta igen. Nej. Oh, du måste svänga åt andra hållet så du svänger upp. Säng upp, det är lugnt, Boost! Nej, det blev skjuten i huvudet. Dina, du åker ut med dina kamrater. Ja, vi ska ut och kampa. Ni ska inte kampa? Vi har varit ut och kampat. Nu ska vi sälja vår kokain vi har här inne. Det var trevligt tills du sa att de skulle upp och sälja knark. De gör sin grej liksom. Ja, bra! Det där var som händer om man säljer knark. Ja, exakt. Ja, bra då! Ja. Nu är vi tre kompisar, vi har varit kampa. Kampat är bra. Ja, vi säljer mat till folk som behöver. Bra, jättebra. Och sen tar vi och köper massa knark. Nej, varför? Äter det man äter. Ja, bra. Kolla vad som händer. Ja. Precis, nu tar vi nytt. Jag är med mina kompisar, vi har varit ute och kampat och vi har handlat massa god mat. Bra. Och sen ska vi ta knark. Nej! Kolla vad som hände, då dom! Han som kör, han tänkte nej, det är dåligt med knark. Jag tar något annat. Nej! Jag dricker massa alkohol. Nej! Och sen blir jag full. Nej! Beter mig dåligt. Nej! Sen rehab. Han blir en bra person, träffar en bra partner. Ja. Ja, de får barn. Ja. Det, liksom, det blir inga knark. Nej. Ingen festande. Oh, det måste vara, vad vet. Ingen festande. De lever länge med varandra. Och sen dör de tillsammans. Snyggt, Dara! När livet går bra, då går allt bra. Jajamän. Det här är inte bra för mig. Nu har du 2 poäng. Jag har 0 poäng. Ja, det är 2-0. Nu kör vi. Nej. Va? Det gills inte. Jo, men Arne, det måste gillas. Du kan inte alls gillas. Nu kör vi. Vem är det där? Nu kör vi. Oh my god. Det är Annoying Orange. Se upp för Young Emil. Du får inte döda Young Emil. Vad är det här? Knivar. Okay, jag bara kör nu. Så bara kör. Shit. Se upp för Emil. Akta Emil och Emil. Kör vi. Shit. Okej, snyggt. Och så hoppet här. Har jag 1 poäng nu? Nej. Var det där ingen checkpoint? Nej, det var ingen checkpoint. Nej. Sista försöket. Okej. Oh my god. Snyggt. Det här kommer vara någonting. En checkpoint. Oh, en checkpoint. Snyggt. Ett poäng. Vad händer nu? Nej. Sorry. Det är mitt. Ja, okej då. Men du fuskar ju nu. Nu fuskar du. Nu fuskar jag. Inte alls. Hur gör man här? Jag vet inte, vet jag. Det här är rätt, tror jag. Det här är rätt. Jag är så arg. Jag är inte arg, jag är besviken. Young Emil, hör du? Upp! Du sprider massa blod på Young Emil. Nej, men stackars Young Emil. Nej. Nej, okej. Okay. Enkelt. Boosta, använd boost. Men jag gör det nu så, lite boost. Oh fuck. Det här var tur ju. Nej, det är tur. Oh, nej. Du får också 1 poäng kanske. Jag vet inte vad finns hinder. Poäng. Okej, vad ska vi göra här? Här, det här känns... Alltså, du ser, där borta är checkpointen. Vad är haken? Det kommer ju vara någonting här. Och det är så här att vissa faller, är det? Yeah! Två försök kvar. Nu vet du, de två är safe. Den oh my fucking god. Okej, okay, det var här cykeln först, va? Ja, det var här. Nej, det var inte. Ett försök kvar! Nej, du körde ett 2 försök nu! Kvar. Jag dog inga. Ett försök kvar! Okej, du får den. Den är safe, och jag den lovar. Den där framme är inte safe. Nej, den är inte safe. Men du kan inte nibbla. Nej. Kör du. Den är safe, det måste det vara. Nej, men inte nibbla. Jag får visst nibbla. Använd de där bollarna, det kanske hjälper. Om du puttar de där bollarna kanske de visar dig. Nej! Kom igen då! Jag måste komma ihåg nu hur du har åkt. Oh my god. Enkelt. Om Victor klarar det, då behöver vi inte göra. Nej! Oh my god! Så nära! Okej, tre fram. Tre fram, tre vänster, tre fram. Tre vänster.
Två vänster. Och så fram här, fram här, fram här. Var det? Jag vet inte. Och de trycker fram den här. Ah, men så där får man inte göra. Du höll på med äckelpäckel. Här får du inte köra fram. Nej, exakt. Det måste ju vara den där ju. Och bollen är där framme. Jajamän! Jajamän! 2-1. Ah! Oh my god! Okej, två försök kvar. Två timer tror jag. Oh my god, snyggt! Okej. Okej. En arm kvar! En arm kvar! Man kan cykla med en arm, det har jag gjort förut. En kör vi kont. 3 poäng. 3-1. Vi blir lite oroliga. Ja, det blir oroliga. Det kommer bajskanoner. Det är en bara snabb. Se upp! Se upp då! Men se upp då! Nej, det är annoying oranges. Se upp då! Jag sa ju se upp bara! Det är en massa apelsiner. Du måste se upp bara. Det du glömde bort är att du ser inte upp. Nej, men jag kollar uppåt. Men det går inte. Men du sa se upp. Ja, men skulle det vara sån som märker ord nu eller? Som tar alltid ordagrant. Oh my god. Kom igen, Young Emil! Kom igen nu! För Young Emil skull! Jag ser inte. Nej. Nej. Vi tog. Se till att inte fastna bara. Ja, men jag vet. Jag vet vad man gör här. Och viktigast av allt, Victor. Se upp. Victor, se upp då! Men titta, jag siktar Victor, ju bara... se upp! Jag körde bara pissbra där ju, för fan! Just kom igen. Akta. Fucking piss. Åh, nej. Upp där. Nej. Det är sant. Det är sant. Nej, Young Emil borta. Stäng roll, fuck han om. Young Emil. Åh! Nej. Oh my god. Okej, checkpoint. Du klarar det. Checkpoint. Nej, det är säkert. Det är 3-2. Men ifall jag kommer med. Då är det 3-3. Ja. Men jag vann den här banan då. Ja. Kör. Okej, vad. Okej. Det där, den är lite lurendrejeri där. Men jag är rutinerad på det här. Shit. Vad är det där för äckliga spel? Det här fan är svårast man hittills, så ser du. Det är lite lämska. Nej, men det här är enklast, det är så enkel vana. Statiska hinder. Det här är svårast man hittills, Sara. Om du failar här, då är du sämst. Det här är svårast man hittills, Sara. Nej, är det, men nej. Jag sa det, är det så enkelt? Du vet vad då? Oh my god. Oh wow! Det här, okej, nu kommer det bli svårare. Jag ser att det är spjut. Okej. En, så. Två försök kvar. Nu vart det faktiskt svårt. Nu vart det svårt. Nu är det en harpun som skjuter på en. Nej, ja, men du känner rakt. Men jag är stressad ju! Snabbt och så bara slida igenom. Slipp. Nej. Åh! Oh, yeah. Young Emil, två poäng. Fan. Akta. Okej, din tur. De är ute och ska... kolla på samurajer. Du är liksom... Nu fick jag 1 poäng. 3-1. Det händer massa grejer. Och sup. Lilla Young Emil säger, aj, ibland handlar det inte om vad man har, utan vad man inte har. Nej, det är inte det. Viktigt att 3-2. Tjäna 3-2. Pengar 3-2. Så man har mer. 3-2. Ja. Ett försök kvar. Det handlar inte om vad du har, utan det vad du inte har. Och liksom, du ska ha jättemycket. Mer än vad du behöver. Ja. Mer än vad du behöver, Young Emil. Okay. Och det är därför jag är här nu. Jag har ingenting. Men ingenting i kärlek. Jag bara hade Young Emil. 3-3, jävlar. Nu är jag i ett tempel. Se upp, det är en katapult. Kniva. Det är katapult. Oh, that's nice. My god! Yes! Yes! Nej! Yes! Nej! Jag vann den! Vad tycker du om läxan till Young Emil? Jag tror du lyssnade ganska efter några sekunder. Oh my god, det här är en gång. Nu känner det här kommer en bana som vi kommer vara frustrerade. Alltså vi kommer... Det var köra! Bonus! Oh, nej! Nej! Det kommer vara en sån bana. Kör! Men hur? Jag måste bara tajma in bättre. Den, nej, men det var för tidigt. Ah! Oh my god. Alltså, fan! Oh my god, 1 poäng. Och han försvann. Oh my god, 2 poäng. Va? Det där var gratis ju. 2 poäng. Nallbjörnar är till en explosioner. Ja, men det brukar de vara, va? Var inte dina nallbjörnar explosive? Nej! Nej. 1 lik kvar. Kom igen! För Young Emil! Sup, du blir skjuten av... Nej, va? Sup! Oh my god! Nej, de tynger ner mig! Ja. De tynger jag blev jättetung! Nej! Oh my god! Jag blev jättetung! Man måste göra... Det är precis i början. Varför stegrar man i början? Jag vet inte. Men kolla, Young Emil har massa nalle... Tycker du man ska cykla åt andra hållet där? Jag tror inte det. Testa det. Nej, men jag vet inte. Man kan inte akta sig från de där björnarna. Man trycks ner så hårt. Nej. Alltså... Nej.
Kom igen då! Kom igen! Nej! Igen! Fort! Oh my god, det är sista försöket. Okej, kom igen. Försiktigt. Nej. Oh my god. Kom igen nu. Kom igen. Okej. Oh, jävlar! Jävlar! Nej! Nej, men det är inte sant! Jag hatar det här! Det här var en fruktansvärd. Alltså, om jag vinner nu, vad händer då? Det är inget bra då. Nej! Vad läskiga ljud. Vad är det alltså? Nej, men... Va? Det känns ju bra, man kan inte stoppa det där ens. Nej, det är nästa kök. Ska jag göra det? Offra Emil. Ja. Om jag tar bort Young Emil. Men at what cost, Sara? Du kan inte offra ditt barn. Nu har ett försök kvar. Mitt sista försök. Ska jag offra Young Emil? Jag vet inte. Du har ju misslyckats, det kommer inte gå. Okej, det kommer gå, jag lovar dig. Då lovar jag dig. Där, kolla. Där. Hej då, Young Emil. Hej då. Inget kolla. Barn. Då, man är mycket lättare. Så testa det också, man blir men jag kommer ju bara ja, för det är det viktigare. Jag kan lalla runt. Du kan lalla runt för mig, jag måste ta igen det. Kom igen. Nära. Ja då! Och de dispanar. De försvann. Okej, okay, okay, vad fan ska jag nu? Va? Är det mina? Okej. Okay. Ja. Okej, okay, hur ska jag med det här? Donna. Och sakta mellan dem. Det här är liksom nerve-wracking. Åh, nej! Nej, det är... Nej. Det finns nallar som inte exploderar. De sprängs inte. Ser du? Okay. Nu måste jag bara hitta rätt nalle. Oh my god. Ah, hur kunde du tro att det var den? Den var safe, va? Ja, den är safe. Längst vänster. Jag testar rakt fram då. Men hur kunde du tro det? Okej, ja, jag såg dem. I mitten. Mitten där, ja. Mitten. Vänster. Och så där, ja. Där, ja. Nej! Labyrint. Här. Det här är easy peasy. Nej! Du skjuter på dig! Skynda dig! Du kan inte skjuta på skynda mig! Skynda dig, Ara! Ah! Yeah! Oh my god! Okej, okay, nice. Oh my god. Safe point. Victor. Jag vet inte hur många poäng då. Du har två. Jag har tre. Tre. Ja, jag har två. Eller en, jag vet inte. Oh my god. Oh my god. Nej! Åh oh, nej! Vad var det där? Det där hade du kunnat undvika, jag vet inte hur. Men det hade gått på något sätt. Om du inte klarar det här, då kommer du förlora, Victor. Nej. På den här rundan. Easy! Oh my god. Easy! Du klarar det! Easy! Du klarar det här! Kom igen! Nej, kom igen! Kom igen, för Emils skull! För Emils skull! Nej! Men hur ska jag kunna veta att de var där? Okej, okay, du måste gå emellan där. Oh. Alltså fram bara. Kom igen! Kom igen! Ah! Ja då! Enkelt! Du är sämst då! Ta den! 3-2! Till dig! Vad vann du den här? Jag vann den här. Nej. Jag vann den här. Du är inte alls. Jo, jag visste. Så gick i mål. Jag fick jättemånga checkpoints. Jag vann den här. Okej! Okay. Vem vann den här? Jag! Är du redo? Ja. Okej, nu fattar jag ingenting. Nej! Va? Jävlar, hur ska jag klara den här? Måste jag byta kameravinkel på något sätt. Nu då. Enkelt. Nej! Alltså, nej! Du måste skynda dig också, alltså. Det är det taskigaste jag har sett. Skynda dig, Jara. Du måste skynda dig. Tror den triggras? Alltså, att när man är vid en punkt, då kommer den. Så jag måste bara hitta... Där kommer den! Okej, jag väntade bort den. Idiot. Ah, okej, okay, så man ska vara så slö. Okej, nice. Nej! Åh! Oh! Okej, vi kör med att man måste direkt. Inte vänta på den. Ska köra så? Ja. Ja, nej. Ska du vänta på den? Ja. Ska vi köra med att man väntar eller ska vi köra med att man måste köra? Nu, ja, men, okej, vi kör med att man kör bra. Nu har du sagt det. Att du har kört med att man kör. Man får inte vänta. Någon gång får man inte vänta på. Fuck. Så! Okej, ett poäng. Va? Nej! Ja! Nej! Ja! Nej, då måste vi köra om och att man måste köra innan. Då är det alltså dags för en... Final. Bana, tänk dig vad sjukt, Ara. Det vart lika. Ja, vad sjukt. Inför sista rundan. Ska vi köra med Young Emil och Younger Emil? Ja. Jag fick ingen chans för det. Sista banan nu, Ara. Okej, okay, är det Young Jennifer? Young Emil och Young Jennifer, ja. Oh my god, vad Young Jennifer dras efter. Det är bra. Tack. Young Emil tar hand om Young Jennifer väl. Ja. Hon dras fast. Young Jennifer. Jävlar vad bra. Hon håller sig fast bra ändå. Ja, verkligen. Okej. Okay. Ah, nej. Där kommer bollar alltså. Ja, det är Young bara Jennifer. Young Jennifer är ju borta nu. Ja, hon finns inte. Du måste se upp för bollarna. Shit. Nice. Bra, en poäng. Det här är enkelt. Vad blir det? Nice. Okej, okay, två poäng. Oh my god. Det är fram i målet.
Nej. Vad gör du? Ja, ett försök kvar. Ja, gör det. Nej, men det vad heter det? Baksidan tryckte fram mig. Man blir jätteostabil. Nej! Oj, vad är det händer? Baksidan gör en jätteostabil. Det blir så här gyro. Okay. Det är jag måste klara det här. Där. Det är så ostabilt. Oh my god! Nej! Nej, Jennifer! Nej! Jennifer! Varför? Oh my god, du faceplantar. Kolla, det går inte. Det blir så här gyro. Ja, men, nej! Nej, Jennifer! Jennifer, nej! Jennifer, hon har redan dött. Jennifer! Det är som en gummi... Oj. Not a number, okej. Okay. Ja. Sista försöket. Jag måste komma i fart. Jag får inte låta det där Jennifer ramla ner så här. Oh my god. Jennifer, nu kör... Nej! Nej, vad fan! Det är skitsvårt ju! Vi kör fel karaktär, tror jag. Young Emil är inte han som kommer klara det här. Gamla Emil kan klara det här. Ska vi byta karaktär? Ja, vi byter karaktär. Men då måste man kanske köra om allt. Ja, det måste vi göra. Nu vet vi om att Young Emil klarar inte det där. Nu kör vi! Upp tillbaka och till... Och han ska visa hur det här går till. Ja, han har fått ett barn som han har döpt till Young Emil. Det här, ser han klarar det här enkelt penkelt. Inga problem för... Ja, det här... Alltså, han har lärt sig... Ja, det där glömmer man bort. Nu har han lärt sig igen. Alla kan ha en liten svacka. Oj. Han har varit med om de här hindren förut i ett annat liv. Nu är han äldre. Han har fått ett barn och ska visa hur livet ser ut. Ja. Att lemmar kan gå av, hjärnsubstans kan spillas. Ja. Men viktigast av allt. Vänskap kan förtäras. Är jag fast nu? Jag vet inte. Vad är det som händer? Emil, kommer du ihåg när du var här? Försök. Tricka dig att åka långsamt och ta vara på oss i varje sekund av livet. Det är det som förstör vår vardag. Jag måste titta på mina ben! Oh my god! Nej! Emil, ser du? Så går det när man stressar. Jag stressade under en sekund och du dog. Du är verkligen superdöd. Jättedöd. Ha det bra. Young Emil dog bara. Young Emil är död. Ja. Han lärde sig ingenting. Han lärde sig ingen läxa. Men nu kommer gammal Emil. Och kan han klara det här, månntro? Hur mycket står det? Det står 2-0 till mig. Oh my god, det här är jättemycket enklare. Oh my god. Oh my god, det är mycket mer. Den här är gjord. Oh. Shit. Oh my god. Han vrålar smärta. Men det är inga problem. Det är inga problem. Oh my god, nej. Nej. Oh my god, du måste börja härifrån. Men det här var enkelt. Young Emil igen. Emil, sorry att jag råkade döda dig förut. Oj. Och förlåt för det där. Men jag vill att du ska lära dig att man inte behöver ta det snabbt i livet. Emil, lyssnar du på mig? Lyssnar du på mig? Jag vet att jag har tappat en fot. Men det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Oh! Ja, vi har krockat många gånger. Är han finlandssvensk nu? Men jag vet inte. Men viktigast är att du lär dig en läxa. Ta saker snabbt. Tänk inte dubbel. Tänk inte, borde jag göra det här eller inte? Borde jag göra den här tatueringen? Nej. Tänk, gör bara. Bara gör. Men vad är det du säger? Tänk, ska jag ta sms-lån? Nej! Gör det bara. Gör nej! Det. Gör det. Och nej! Sen, du var den dåliga läxan som vann. Ja. Jag fick ett poäng. Du fick poäng. Vilket betyder att det vart 4-3 i vår fight. Ja. Vilket betyder att du är Emil. Är jag Emil? Du är Emil. Du vann. Okej. Okay.